Tja, it's Sweeper här, tillbaka till video. Och idag kör vi en live-kommentar på lite Black Ops 2. Vi lirar på banan Mirage, vi lirar med MP7-an. Kanske blir lite mycket MP7, för jag har lirat en hel del med den senaste gångerna och så. Men det är tyvärr så det får bli, eller tyvärr, men det, liksom, jag lirar mycket med det vapnet så det blir så liksom. Så vi ser hur vi ska prestera. Jag har inte spelat Black Ops 2 på väldigt länge, så det, hoppas det går ganska bra ändå. Jag slängt på typ UAV Lightning Orbital, jag vet inte riktigt hur det kommer gå. Jag känner att jag får typ inga såna här stora streaks längre i det spelet. Jag tror det också på grund av att jag lirade så pass lite nu och jag lirar knappt någonting. Och sen är det lite så, det är lite så fort man väl kommer igång. Jag tycker att det blir väldigt mycket folk som livar bara, liksom ragequittar. Så vi får se om det händer att laget ragequittar idag. Jag spelade faktiskt in en linecom innan det här, på Domination försökte jag göra. Men så fort jag liksom gjorde något sånt så, som man säger, liva matchen om man, eller liva någon matchen om liksom man vann över ganska, eller det låg bra till liksom. Lite tråkigt, men tyvärr så det får bli då. Vi kör en TDM bara idag. Och värmer upp lite mer om man säger så. Så vi ser, det kommer komma en där borta, men då har vi honom. Då har vi honom med. Försöker ta skydd bakom den stenen lite här, så vi, så de inte kommer bakom honom. Så det kommer vara en här inne. Har vi honom? Han laggar ganska hårt och försöker lägga oss ner här, så lägger vi ut den här. Så vi ser om vi kan få någon där. Kanske kan få någon lycka. Yes, vi fick dem där. Har vi honom där? Det kommer komma en bakom mig också. Nu har vi typ inget ammo kvar heller, vilket gör det ännu svårare om man ser så. Vi hoppar ner här faktiskt. Försöker hålla oss lite här omkring. Vi har faktiskt en bakom oss tror jag också. Vi har visat den nu. Vi drog faktiskt in den. Gick ju ganska bra om det då. Ganska snabbt också då. Så att jag inte fick någon streak med det. Man ska inte säga så. Man ska väl visst säga så som sagt. Vi plockar faktiskt upp den här LMG och det går väldigt bra. Jag har faktiskt aldrig lärt med den här LMG'n tror jag inte, just så här online. Jag har lärt någon gång på private match, bara för skoj skulle ha gjort, men jag tror aldrig jag har lärt med den här innan. Vi rapar på jävligt bra men vilket är väldigt roligt också. Så vi ser, där har vi en. Vi går på en roofless, vi får se om vi kanske ska få nuclear den här, eller om vi kan komma på någon lite högre streak i alla fall. Så vi ser här. Vi har en tvärs över och så har vi en. Vi har honom också. Nej, vi fick, what? Och så laggar han. Ja, vi gick i alla fall på typ 16, vilket är roofless i alla fall då. Eller 15 är roofless, men vi gick på en 16 streak, vilket är nice. Vi går 18 till och med. Oj, 18 var det nu. Vi var nästan på 20 faktiskt, vilket är gött. Så vi ser, vi hade en i huset här nyss i alla fall. Vi har den där också. Nej, what? Ofta han skjuter före. Jag fattar inte vad de laggar. Alltså det måste vara något helt sjukt. För att det är liksom, tyckte jag sköt bra först. Wow, de shotgun till. Har vi han med LMG där också. Så ser jag. Där har vi han. Wow. Nej, vi får nästan honom också. Satan vad de flimrar fram. Så vi ser lite här. Ska hålla oss lite bakåt ändå alltså. Så vi inte rushar på för mycket. Slutar oftast med att man dör en hel del och så får man typ inga kills eller någonting liksom. Så vi ser, det verkar som att vi har tagit över den här delen nu. Det verkar inte som det kommer någon. Jag försöker ta oss in i ett hus eller någonting här och så komma åt lite folk om man säger så. Det verkar som hela den här lobben är lite, eller servern är lite fucked up just nu. Har vi honom i alla fall? Det kommer en till där. Har honom med. Yes, vi fick honom där. Vi gick faktiskt 25-3. Första gången typ TDM på jag vet inte fan när. Alltså jag lärde typ inte Black Ops då för, vad säger jag? Jag vet inte vad jag pratar idag. Alltså jag pratar väldigt konstigt svenska då. Jag har typ inte lärt Black Ops 2 på väldigt länge. Och det gick så här bra ändå, vilket är sjukt kul.
25-3. Hoppas i alla fall ni tyckte om den här live-kommentaren. Ha en riktigt trevlig dag. Bye-bye.